Jag kom att tänka på en grej när jag gick och sopade. Då när vi var iväg på kanotsemester, du och jag. Kommer du ihåg det? Fy fan vad härligt det var. Det var fint, men roligt. Och det var kallt så in åt helvete, vet du, den gången. Det var 8 grader, vet du. Jag satt på men du får i. Ja, det var en jävla syn, vet du. Jävla. Ja, det var roligt. Kommer du ihåg det? Är du inte riktigt klok? Är du inte riktigt klok? Dra upp det här gamla minnet. Tror du jag inte mår dåligt som det är det? Jag mådde riktigt jävla skitdåligt den kvällen. Du satt och skrattade framför brasan. Jag mådde piss. Jag kunde för fan inte ens sova. Då ska jag dra upp ett gammalt minne för fan. Nu var vi på skitsemester i Åre. Och jag fällde dina ben, snabben där, och du åkte runt och du slog i så in i helvete så du bröt lårbenshalsen. Ha! Det skrattade jag, det kan jag ju fan på att jag gjorde. Jaha, det är väl för fan aldrig någonting som man har kunnat skratta åt överhuvudtaget. Eller är du helt jävla dum i huvudet, eller? Va? Mange. Hörru du, jag kan ta upp ett minne till. Till exempel när du var på Kanarieöarna. Helt ensam. Ja, då skickade jag ett brev till dig. Kommer du ihåg det? Minns du det? Va? Det lilla jävla dvärgjävel. Du, det här brevet öppnade du sakta. Det fick jag höra efteråt av en kusin som var med dig där nere. Och när det öppnade, då sprängdes det här. Du blev av med allt jävla hår på huvudet, din cancerframkallande jävla krokodilkuk. Nu är det bra! Fy fan för dig! Jag tycker så illa om dig så det är fan inte klokt! Hur fan så äcklig är du? Du är så jävla vittig, så jag är fan inte klok på dig! Där kom hela den historien också. Då kom jag bara tänka på en liten sak om vi ska dra upp gammalt skit. Du hade ju, vad den hette, den här jävla butiken som skulle gå så bra. Då skulle jag vilja fråga dig, Mange, hur går verksamheten för dig idag? Ja, det är du. Nej, men vad roligt att du tar upp butik, va? Du stod ju själv i en jävla butikjävel en gång i tiden, vad hände då? Jo, du blev rånad. Och det var inte på varorna, utan det var på dina fula jävla kläder, för de skulle gå till en maskerad. Du är så äckligt jävla fus, jag spyr här när jag ser dig. Jag spyr! Fy fan för dig! Nu är det satan i mig bra. För nu har du dratt upp så mycket jävla skit om mig. Kom du hit för att gräla, eller var det för att prata skit med din polare, eller? Din jävla skit. Da. Men din förbannade lilla jävla rejdarhora, för fan! Vad fan nu? Att de här grälen, det står upp i halsen alltså. Det får jag säga, va? Så att, fy fan för dig, så du! Men vad fan! Ditt lilla jävla fitthuvud! Du ska veta en sak, och det ska vara jävligt klart för dig, att det är inte sista gången vi grälar. Speciellt inte när du är i närheten. Va? Ditt förbannade lilla jävla gruvschaktstroll. Så fy fan för dig! Ja, fy fan! Nu har du ju fått mig att tappa lusten i alla fall. Det är bra det. Slipper man gå och tänka på både fitta och annat, va? Oj, oj, oj. Jag tror nästan att vi kommer att ha de här små grälarna hela vårt liv ut. Jag tror inte det är varken den första eller sista. Nej, fy fan. Jag tycker nästan att jag ska ta dem för att... Jag mår nästan bra av de här jävla grejen. Ja, det gör jag. Jag tycker det är roligt. Ja, jävlar vad roligt det är. Ja. Jag vill inte ha dig. Och det har jag aldrig velat. Att jag tog din jävla ring och lindade in här. Det ångrar jag än idag. De här gamla fotografierna som jag har haft i min fotoalbum. De har jag spolat ner. Ja, fy fan har du. Jag har spolat ner dem, så. Ja, det kan du komma ihåg här. Kom ihåg det! Nej, kom ihåg det! Så låter denna jävla napp! Oj fan, tror du jag står ut? Jag gör ju för fan inte det! Jag står ju för fan inte ut med dig! Ut med dig! Oh, en av jävla... Hur anfall jag får astmatisk svårighet. Det gick över.